Idag går vi igenom regrow i Reason. Varför man använder grooves i programmen, det är på grund av att det här då. Att när man programmerar trummor så blir det ganska stelt och det blir kantigt. Det blir liksom inte mänskligt överhuvudtaget. Så därför går man in och använder de här regrow-patcharna då. För att få en mer mänsklig swing i det hela. Och vi ska öppna då idag en sån mall som heter Songstarter. Den här är jättesmidig att använda när man ska prova nya idéer och så vidare. Men häng på, här ska jag visa. Om ni öppnar Reason då så går ni in på New from Templates. Här har ni då olika templates, alltså mallar. De här är jättebra att använda, men vi börjar med den här Songstarter här. Vad som finns på den här Songstarter är alla kanaler du behöver för att fixa till en ny idé. Exempelvis du har trummor, bas, piano, strings. Och så har du även en vocal-kanal färdig och en electric guitar färdig. Så att det här är ganska bra att använda den här mallen. Jo, så här ligger det till. Här har vi ett gäng trummor. Vi har där med closed hi-hat har vi där. Som kan användas till vers exempelvis. Och sen har vi en semi-hi-hat. Alltså typ, det kanske kan vara ett stick eller en brygga. Och sen kanske refräng. Och även då de här små cymbalslagen. Så det här kan man ju då liksom börja med att flytta och kopiera och klistra sin idé då. Det är simpla, enkla trummor helt enkelt bara. Jo, vi ska använda regrooves här nu då. Då ska vi bara ta bort här först. Så. För det finns redan regrooves på den här färdigt. Men jag ska bara visa hur man gör. Regroove-mixen finns här nere till höger. Om man klickar på den där. Jag klickar den upp och ner så. Och så här har vi redan en patch inuti. Jag ska förklara lite hur man gör här då först. Vi ska ladda en patch här då. Vi kommer ladda in den som redan finns egentligen. Det gör man här. Och så går man in i Reason Folder. Factory Soundbank. Och sen går man in på den här Regroup Patches. Här finns det olika. Det finns till bas. Det finns till percussion. Programmerare och så vinyl och MPC och så vidare. Men vi ska gå in på Drummer. Pop Rock. Och här tar vi Play It Cold. Så. Alltså, vi tog in samma patch som fanns där innan. Man kan använda flera olika patcher. Man kan gå in och använda den exempelvis på A2. Nu är det så här att det fungerar som så här. Det finns banker här. A, B, C, D. Och alla de här är A då. A8. Så att allt som ligger på A1 är Play It Cold och allt som ligger på A2 är Purple Blood då. Så, om jag går in och fixar till de här kanalerna här nu då. Riden kommer nu ligga på A2. Eftersom den ligger där, A2, Purple Blood, så. Och sen hi-hatten vill jag då ha på A1. Och även trummorna där nere på A1. Så, nu har jag liksom skickat de här till min patch här. Och här bestämmer jag hur mycket jag ska ha på patchen. Här är maxvolym, alltså 100%. Och här är 0%. Så att jag ska bara visa skillnaden här, hur det låter. Ska vi se här, om vi tar här från. Klicka på den och så klicka på loopen så att det går runt. Vi lyssnar, får vi se. Nu är det alltså utan. Då är det ganska stelt. Men om jag tar upp den 100%.
Ja, då går den upp i volym och den skickar midi-filen så att det blir otajt. Men om man tar någonstans mitt emellan här. Det är ju finkänsligt det här, så att man får ta någonstans mitt emellan. Känna på vart låter det bäst. Jag kan tänka mig att där låter hyfsat bra. Det är ju en smaksak. Så, nu har man då fått till en lite mer mänsklig effekt på mina programmerade trummor då. Vi kan testa samma sak på riden här borta. Vi flyttar dem här till hit och då har vi A2 där. Den går ju då till dit, Purple Blood. Så att om vi kör därifrån. Nu är det 0. Ja, ni hör ju. Det blir liksom lite otajt och man missar lite slag. Och det blir mer mänskligt helt enkelt. Så om man tar den på hälften här också. Gör jag ganska bra. Det låter mänskligt. Så att det är egentligen bara det som man behöver göra. Jag tycker man ska använda de här regroovarna på groovepatcharna på alla sina programmerade trummor. För det blir så stelt och stiff, alltså med programmerade trummor. Så använd regroove. Försök nu att testa själva och lycka till.